allihopa! Som ni ser så har jag bytt location lite. För att idag tänkte jag svara på frågorna som jag bad er ställa för några veckor sedan. Och jag vill att den här videon ska representera mig. Jag vill att den ska vara lite mer personlig. Så jag valde att inte ha 1000 lager smink på och inte bestämma värsta outfiten. Utan jag har på mig mina mjukiskläder och jag hoppas att ni har på er det mysigaste ni har hemma. Och bara ta ett kaffe eller te och bara gosa ner er i sängen. Och bara, no, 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 no way I'm living without you. Focus, Sarah, please. Och jag ser inte någon anledning till att vänta med och svara på alla frågorna, så jag tycker vi kör med igång. Hur gammal är du? Jag är 19 år gammal. Kan du sjunga med stängd mun? Om du kan det, kan du visa i den här videon. Gills det? Är det du som är Selma i 1000 starkare? Är du med i 1000 starkare? Du är Selma i 1000 starkare, va? Du är väldigt lik Selma i 1000 starkare. Vem spelar du i 1000 starkare? Så lika är vi faktiskt inte. Moving on. Finns det en drömfilm eller en karaktär som du vill vara med i eller som du vill spela? Jag har alltid velat vara med i en skräckfilm. För att jag har en så jävla respekt, eller vad, jag hatar skräckfilmer för jag blir så jävla rädd, även fast jag vet att det är en film. Så jag tror att om jag hade varit med själv, då hade jag lättare kunnat komma över den där rädslan, tror jag. Vad tycker du om dagens utseendefixering vi lever i? Jag tycker att den är idiotisk, för att jag tycker att alla ska få se ut som de vill. Och jag tycker att det är sjukt att idealet vi har, det är att man ska vara undernärd. Och man ska vara smalast av alla och man ska vara snyggast av alla. Och jag hatar att man ska vara så fixerad vid just utseendet. För det finns så jävla mycket, ursäkta svordomen, men det finns så himla mycket annat som man kan fokusera på. Talang, personligheter, hur driven man är, vad man har för egenskaper. Och jag tycker att utseendet är det absolut sista man ska behöva bry sig om. Kan du nämna Tuva Sundling i en video? Okej då. Favoritårstid? Jag tycker om våren bäst. Då är det ändå så här, det har varit kallt, man har kommit över den här vinterperioden när man går och fryser hela tiden och det blir lite varmare, men det är inte för varmt. Så att jag tycker våren är perfekt. Vill du vara med i fler filmer? Ja, det vill jag väldigt gärna. Men jag har lagt skådespeleriet lite på hyllan nu för att jag vet inte, jag har fokuserat på andra jobb nu. Tjäna lite pengar och spara ihop, för att skådisyrket, det är liksom, det är så osäkert. Man kan aldrig veta vad som ska hända dagen efter. Och det, om man har ett fast jobb, då tycker jag det känns säkrare nu när jag vill spara pengar och ut och hitta på saker. Killtips, om ni har några, let me know. Singel eller taken? Det är jag och Pelle Fjanton. Mer än så är det tyvärr. Vad skulle du göra om du var osynlig för en dag? Jag hade nog typ smygit in på konserter, smygit in i killarnas omklädningsrum. Är du troende? I believe in myself. Lord knows that I believe in myself and that's all I need. Har du en dubbelhaka? Inte vad jag vet. Är du känd? Jag är hashtag känd. Eller, vänta, stryk det. Jag är hashtag rangperson. Vad ska du göra när du får 10 000 prenumeranter? Wow, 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 wow. Vänta nu. 10 000? Jag har precis kommit till 2 och jag tycker det är mycket. Jag trodde inte ens att jag skulle få mer än 200 som jag hade när jag började. Så att, ja, 10 000. Jag har absolut inte planerat, för jag har inte ens tänkt tanken på att jag kommer komma upp så långt. Att, hold your horses, cause we ain't riding nowhere. Och det var svaren från min lilla frågestund. Jag tror, vet inte om det kommer en del 2, men vill ni ha en del 2 får ni väl säga till. Och om ni inte säger till så kommer jag sitta här som ett fån. Och fast jag gör redan, så att, no worries. Glöm inte att gilla denna video om ni tyckte att ni fick svar på de frågorna ni ville ha svar på. Och glöm inte att prenumerera på min kanal, så kanske vi en vacker dag kommer till 10 000. Which is not gonna happen.
det så bra, så ses vi nästa gång. Hej då!